Legoland Billund Resort är fyllt av upplevelser. Idag besöker vi Ribe Vikingecenter i Ribe. Här kan du lära dig slåss som en viking. Du kan klappa en söt ponny. Du kan mäta dina krafter med vikingatidens tekniker. Kom och upplev arbetande verkstäder. Och mycket mer. Men vad tycker barnen? Jo, det har varit roligt. Jag skulle i alla fall föreslå brödbakning. Och för små barn finns det en lekplats med små vikingahus. Och jag skulle titta närmare på pilbågsskjutningen eller kampträningen. Det är ganska kul att se när de går omkring i såna där märkliga kläder från förr i tiden. Vi såg en falkshow. Och en gång höll falken på att träffa min lilla systers huvud. Jag skulle ge 5 smileys. 5, helt klart. 4,5. Jag skulle ge 5 smileys för jag tycker så mycket om det. Och för man kan uppleva många saker. Ja, jag skulle också ge 5. 4. 5. Barnen har sagt sitt. Ribe Vikingecenter får 4,8 av 5. Ditt pass till världens bästa semester. För barn i Legoland, Billund Resort.